PFNiO eller uppgift är om att det 2C. Hemoglobin är ett järnhaltigt protein som ger blodet dess röda färg. Det behövs för att blodet ska kunna transportera syre från lungorna till kroppens organ. Blivande lärare, läkare eller biologilärare. En kontroll av hemoglobin, blodvärdet HB, är en vanlig undersökning som kan göras genom ett blodprov. Blodvärdena för en grupp med 380 patienter är normalt fördelade med 100, medelvärdet 140 gram per liter. Så jag skriver den direkt. 140 medelvärde. I mitten där. Okay. Och standardavvikelse 15. Så om minus 15 där så 125. En till där så 110. Nej, minus 15. 0. 110. Okej. Här är det plus 15, så 155 plus 15, 170. Så. Jag glömde att ta fram min normalfördelade som finns i eran formelblad. Vänta lite. Nu kanske kan vi svara lite. Okej. Hur många patienter i gruppen har ett blodvärde mellan 140 och 155? Alltså den här delen vi pratar om. Hur vet vi det? Jo, i den här så är exakt samma som den här 34,1%. Så om vi räknar, ursäkta, det är lite. Om vi räknar så, i ANO då, så har vi 0,341. Multiplicera med hur många är de, hur många patienter, så har vi 380. Så hittar vi hur många som är, som har den blodvärde då. Så 380 multiplicerar med 0,341 är lika med 129 stycken. Hoppas jag. Eller 130 kanske de har använt i ärendet. Vad är det? 9. 130. Okej. Okay. 129. 58 fick jag, som är ungefär 130 personer. B. Frågan. Hur stor är sannolikheten att en slumpvis utvald person i gruppen har ett blodvärde över 155? Så det betyder vi pratar om hela den här. Det betyder den här också. Så har vi 13,6% och där 2,3% som är 15,9%. Men jag tror att en bok skriver 16%. Ska vi titta? Ja, 16%.